Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. If I will and Akbar finish for the garum, we have a ditch on the tink as grown from Tyson. The how of it, Fox Pro, without trouble. At Arfen here, han är opinionerare, han är ymska meningar om ymstink. Rebecca, det samma. Men så är det fast visst om att det är, och de borde hellre göra hit. Det blir bättre visst tid var så eller så. Så framtiden för att när det är cannabis blir verande en flocker, en ettmalsflocker. Men att det då alla så tjå att jag borde att kunna huxa att vi är att människor som har imiska meningar om imiska ting och att det för att stanta och kom frukt att halta och mena om andra ting vad vi vill. Så det är sagt som mening är att folk som möjligt omhuxa att välja med att de skulle veta kvar är stante på öron och sånt. Mitt land att det kommer till sekularismerna som munnen och hajmen har skapat ett öle tomrum runt om i Europa, Bretland och Skandinavia. Kvar man över Tidje God, God Abrahams, Isaks och Jakobs, sparskan ut. Vi navn noen av sekularisme og har vi skapet et tomrum som islam i nekvoførende kom inn og har utnyttet alle stedene. Islam kommer inn og krever respekt. Det er ikke så at folk kommer her til og så muslimer og så och så röna att de integreras och röna att bli ett vid det samfället de lever i. De kommer in och vill ha samfället integrerat till det som de håller. Och det såg jag vid i Sverige. Jag ska inte säga att det är 100% rätt som jag säger, men jag har lyst flera ställen att krossarna är uttryckna av kyrkan i Sverige tog att det är avstöjdande för islam. Och då jag säger att det är inte ner så du är öliga väl att skilja mellan muslimer och ismerna. Människa och ismerna. Alltså, man kristna personer är mer arlagt av skaparen. Inte hata några människor. Och det gör jag inte. Jag hatar inte människor, jag hatar ismer, jag hatar tankarbyggningar, jag hatar ja. Några sociala strukturer som vi inte är särskilt glada för. Vi såg ju alla städerna hur islam kräver sin rätt kring om Atlanheimen. Det är ju särskilt här i Europa, Bretland och Skandinavia. Då har vi en naturlig rassle för intolerans. Man ser att med landa LGBT som säger sig ombå samkänt och tvärkänt och alla möjliga är former för att vara gender. Och kvinnorörslor. Där backar alla de här fällskapna halta till att det ska vara frukt och falskt att islam ska kritisera islam. Man är rasist hvis du kritiserar islam. Och det vill jag köra att finna mig i. Så jag tror att jag känner islam, eller vita något om hans religion för att sucha vad förskriar och nu görs de alla hem. Så som jag suchta så hör man teacher tan god som åkara förfäder och i öra hundra er har sett så ut allt och man häver verkligen tid och sparskan ut. Man vill bara bestämma att kyrkan som
är här för att ska ätas av det här för att minna och kunna kristna trumma och av Kristus och av Gud. Här vill man in att de skulle ju inte göra mån av människor. Samtidigt skulle de ens kunna giftas och så vidare. Och det här vill jag inte ordentligt några mening om. Jag menar inte att man ska lovgöva väckna mina tryck. Kristus sätter jag nu i frälse. Och då är allt det jag inte att till nej, det här var några lovor som så som anlägger falska kristen vid. Jag menar att det är falskt som tar ont till kristna trunna skulle göra det av fri om vilja och inte tog att en lov är där som säger att hvis vi inte gör så händer hattare. Men det som vi suttar runt om i Ötlheimen är att här som tandmäntanen som är i en land blir krossat ut. Här kommer islam spärkliga lyskande in. Och det kräver jag så rätt. Jag har inte här för jag vet inte hört om det här. Jag känner inte ordet till tamale, men jag hörde om en muslim som arbetar här i färgen. Jag vet inte om han är lärare, kanske pedagog eller något. Han har kraft och finns ett byrum för att ta sådana här byrå. Jag vet inte om det är rätt. Kanske åker här ute med ett tecken vajt om det här passar eller inte. Visst det är så måste det stoppa och sätta oss fyrt på en av en. Jag menar till öjliga områden att vi lär av det som är hett i Europa och det som är hett i time of London som vi identifierar oss allra mest vid. Det är ju till skandinaviska London, norra Sverige, Danmark och så vidare, Finland och Island som inte för så länge har tagit sig han sett i håll och bygger i till den första moskén. Och lova till islam att bygga den moskén så lovar vi där så kommer det här och kräver mig. Jag säger det här till att muslimska kvinnor har absolut inte vad skulle ha sagt. I förhör. Här skulle du bara vara karat. Så jag får hålla i allödssyndrom vad händer i Europa. Man ser hur så här politiska skipan i Europa, särskilt i Brussel, hur så här vi våld och makt avlägga London till som det kallar för kvotaflyktingar. Man ska täcka så och så näkbar om Ari och så kappas det om hur det är mest. I Norge täcker man 4-3 eller 4-1000 och så är det där radikala i Danmark så säger jag, ja men Norra tänker 2000, så må vi tänker 3-4, så må vi inte vara minst lika skräp som dig och kanske tänka tillsammans. Troblaget är bara att det här är män, det är unga män, inte näkva kvinnor och bad som ofta hotäcker kvinnor, det är inte näkva kvinnor och bad som kommer vid oss ner. Och det bekymrar mig. Jag vill inte häva att vi inte gör någon akt åt samma fejlen som är gjort i Europa. Jag hade vi skulle lära av fejlen. Det handlar inte om folk som är nej i munnen och hohem. Jag hade att det rättaste är att muslimsk land tänker mot muslimsk flyktning. Ta allt det här sagt så är det slett inte mot att flytta folk. Jag behöver inte mot att hjälpa människorna, nej. Men jag alltid att skulle vi göra det så skulle vi ha kipan klara. Så jag ser vidare till reja att ta mot att flytta om visst det skulle vara. Och det viktigaste av allt. Vi vill ha nöjd till att ta flytta som och på en eller annan mat passar vi. Tamentarna som är i åkara land. Och jag håller själv fast vid att den judeo-kristna mentarna som vi har arvat från våra förfäder och som vi är i färvi att läka skräll, sparka god ut i ringkross, väck vid honom. Att han har alltid mer hållit fast vid
Och att skulle vi tacka flottar. Ja, men så lätt att hon får kipan och gör den bara vägen. Och jag kan beina mig här och nu kommer tankar om flottar. Att falkamor nere i Miesu av Yazidi och koptisk kristendom i Egyptaland i Syria, Jordan och Ärastan i Miesu, Irak och Ärastan. De falken är väldigt nej. De blev avhörda och drypen dagliga för sina kristna trygg och du höjder och tje omta i milen. Utan vi hällde tjaft och är i milar som vi ofta lörst efter Bresjemilar, BBC och Sky och så är det långt ut New York Times och Washington Post och kvart allt det här äter. Ungen säger att det enaste kväck om folkamorgon av kristna som gänger fyrer sig i muslimska London och i det. Och det blev att drypen tog att islam tolererar inte spärra kristen, men det att folk har ära trygg än islam. Och tog bekymrade mig och tog ville häva att folk som möjliga överväga att välja med, vita att detta halvt är ästen. Som sagt är kristen. Jag tycker på Jesus Kristus krossfästa, dejan, gärajan, upprustan och ta mest bankar som alla. Jag tycker på han kommer att jag tycker på Bibeln. Och du vill jag ha att vita det här, att det är ett av de ting som upptäcker mig öjliga mig. Det är inte bara det här att folk som lyder av pojnen i förrigen skulle få sitt cannabis. Det är också hövsmål och ta färd av vera vid den ättmålslocker. Det ska bara veta det här att det är folk i mitt lockon är som har sådana meningar om hatta. Det är slett inte mot att främmande folk eller folk i rör långt och kommande färger. Jag har alltid rykar och kommentar på mig om att. Men vi blir nöjt till att trycka och att det är folkene här var, att det är möjligt för att det är folkene vill integrera sig och att det är tojma och att det är tojma att röjna att vara som vi och halta som vi. Det är områden för mig. Och ett av de tingen som är, ja, för hur man går. Att de tänker någon som är alltid är det mest skäliga som är hänt och gör till oss ner. Det är året integration. Det är en likt. Integration rikar inte hvis en annan person inte vill integreras. Hvis en annan person kräver att vi integrerar oss till det som de har. Och det är en troplats. Jag ser inte det som en troplats. Och det är vi familjesammanföring. Det är enkelt i alla mat vi har fittlat så när folk in i och har luttlat samfällsmöt. Vi har inte så här troplagande idé. Men vi skulle lära av röntgen i öronlånton och vi skulle söka för att vi inte kan få dessa troplagande. Vi skulle inte geva, eller vi skulle nämligen geva islam så trånka sandaler jag kan gå ut som i rörelse. Och familjesammanföring är ett av de ting som i rörelse inte må lövas. Hvis folk kommer till färger så skulle det inte vara rätt att kräva att få sådana här hundra limer i familjen i vitel färger. Du känner till färger så är det färger. Och det är det. Och det andra måste vara. Vi måste söka för att få fullt räge och kvar kommer till färja. I vill täcka utländiga mål 100%. Eisen är det som är skänken relaterat. Allt det här tingen skulle vi ha varit i. Och Danmark ska inte ensam allt ha löjvet till att bestämma kvar vi är rutsporna ska rutsna. Här kan bestämma kvar kan bygga i Danmark. Men här skulle vi behöver inte avgöra kvar ska bygga i färja. Och jag vill det mest heller inte i Grönland. Det här är en spårning för ta grönländska myndlagarna är ökänd. Men jag vill inte ha att Danmark ska ökänd att hej, du får rutsbaka rätt här på ett. Och nu kan du bygga i färgen och Grönland, jag tror du vill. Du väljer bara. Nix är bullsen. Du kan bygga i Danmark. Ska du till färger
så ska du alltså söka om att släppa byggen för dig. Och mitt sådja är dagliga bojamenten brötest. Och ta plan med det. Och det gör det. Och det är alltid det att vi skulle räkna en öliga stränka utlandningarpolitik. Men alla har rätt hos dem. Det ska inte vara så att folk inte kunde komma. Alltså, jag menar att det är falskna. Det här var förska män som har finns koner ur öron långt och ofta nu i asiatiska koner. Vi har alltid att det är en stor mån rygåkare samfulla på en ekon mat. Vi har alltid att det skulle få hjälp till att integreras, till att lära om alla och att vi skulle tänka väl mot dem. Det här vi ju som så antimoter, men vi var nöjd till att restriktera det. Du vet det att öliga lite samfällda, vi öliga vid bridget. Och då menar jag att det ska en här utländska politiker till. Och du har inte annat gör mening för mig. För mig. Jag menar att vi skulle få totalt större av oss nu. Jag vill säga att lower regler så blir det smöja samman i Brussel och så gärna sändare upp till Köpenhamn att blåa pressar i Jöknum och att tälla ju det är ju Brussel där kvar som reglerna kommer om kvotaflyktingar och familjesammanföring och det kommer alltid Brussel. Til regler fyrir at han lima London i Europa om at takke seg i falskning. Og det skal ikke være her i fargen. Vi er ikke en parster av europeiske unionene, og tog heva til, og skulle til, og ikke heva skulle sagt her. Det er føringer som skulle roa i fargen, og ikke være proxy størst ur Brussel, ur Jöken Kjeppmann. Så nu har vi sagt det som är öliga gärna vill du säga just om allt. Är till tecken som på förhållande att han kallar mig rasist och allt möjligt annat. Så kan du följa att ni är inte rasist, men du är välkomna att kalla mig akkurat vad det är då hot till. Jag är inte främmande av fortsättning på något som är smarta, men jag vill ha ordan och kyl och fullt rejo. För att kämpa för att göra byggva och kosta vi görs. Och är en äka sort forskjell. Så nöjas vi att få kipaner och ordna i ordentlig vidskifter omranen. Bara vi begynner på så här. Eller så alltid att flotta folk är över i allt här som det är så vitt det är möjligt. Det är kändligt att jag sitter i Koptisk kristne. Då är det öliga ringt att hjälpa denna stan som jag har skilt alla mot de folk som verkligen har fingrarna på pulsen här nere i Föringar. Så det som jag vill säga ut i malen, framtaget hällde fram via bergast för ratten att välja cannabis. Och anker över spårstum, ja men alltså, här var det inte finns det som det vill jag ha. Jag tycker att existensgrundarna är inte väck nu. Och Sverige är absolut nej. I förrigen har man inte rätt att välja cannabis. Det är lacknader som har inte rätt till att utlevera cannabis om de vill det. Och det har varit rätt att ladda över om det är något de vill ha. Som de inte vill göra vid till. Så vi tar nekva bergas fyrir, altså, og cannabis er ikke fyrir. Kjemmer a fylla alt sjåken fra nu og ut til velver. Men for meg er det viktig at folk vita hvor jeg er og hva de halter og minus ting. Og til å være kristen er en parstra mun DNA. Det er ikke nekka som er bare kan sløtje tendra, kan ta passa meg. Det är det här, lika som jag som min kärlek till mina familjer och vänner är det här. Så är det här att vara kristen och att trycka på Kristus och gavarna god gavar. Lika stora parter av mig.
Så det är viktigt att det effekt sakta där. Här är en gåan där vi är. Vi går i kvann annan. Eisne vi muslimer. Tror jag att det är fänkare även en fruktligare ideologi som hällde dig fänkare. Och vi skulle bara gå i det här. Så här är en gåan där vi är. Allt det bästa till dig och Och vi var suttit så att ta i här vi också andra öliga klockta sig. Allt det bästa till. Ashhadu an la ilaha illa